Ja, nej, nu skiter vi i garaget en stund. Vi tar ett break. Vi var ute till typ 4 i natt och mekade. Det var ju... Ja, det var inte så mycket igår, men han läckte lite soppa, men nu är det åtgärdat och sen var batteriet lite för svagt, så det sitter på laddning. Ja, men lite småfix idag med, och så blir det nog uppstart ikväll. Man kan ju hoppas. Ja, men det är ju, vet du det, Miguel's Drag Festival nu. Mm. Så vi tänkte att vi kikar förbi, det är ändå, vad är det, 24 grader ute. Igår regnade det, så det var väl inte så mycket körning, tror jag inte. Nej, precis. Vi pyser ut och kollar. Kolla läget! Dragfestival, det har ju vi förstått vad det är, men det är ju dragracing då. Så de kör ju strippenkörning med preppad bana. Och det går så snabbt. Ja, och de kör ju även både olika klasser med bilar, men sen kör de även toppfjol. De går så in i helvete i alla fall. Tror mig, jag upplevde det förra året. Torka av bilen lite, sen så kikar vi vad det finns. Det är rätt kul att gå i depån och kolla på de här jävla monsterbyggena, så det är helt sjukt. Det är många som mäkar på plats med. Förra året så stod de jobb i typ, då hade de en riktig toppfjol, eller två stycken. Så då efter varje körning så rev de ju ner allting. Då såg man ju när de gick med typ kopplingspaketet, det bara glödde liksom. Och de kastade runt lager och sånt, för det var så jävla varmt. Så jag hoppas man kan få se något sånt. Mm. Ni problem igår. Vi snackar, vem fan snackade vi med igår? Jocke. Ja, det Jocke var ett kaos som fan, sa de. Ja, dels så var det blött på morgonen, så fick de hålla på att torka. Ja, och sen spårade någon över, det var då? Ja, men så körde upp på, gick upp på två hjul och körde upp på fel sida och plockade. Vi har en sån här liten brunn där liksom där allt kablage kommer upp ur. Den plockan. Nej, så de fick sitta och löda. Så allt kablage gick typ av, så de fick sitta och löda i 4 timmar och få ihop allt kablage igen. Försöka heta så här, den tåten ska dit. Ja, det är den lilla burken. Ja, det kommer upp flera kablage. En går till startgranen, en går ju till själva liksom junctionboxen som går till vet det, själva, där de stagear in lådorna och alltihopa. Åh var... oh, nej. Så 4 timmar försvann bara till. Men ligger man efter i schemat? Som fan. Ja, gör de. Mm. Vad gör de då? Ja, de kör på, de körde fram till 8 igår kväll. Oj. Har ni dispens nu då? Ja, vi får köra lite längre. Det är bra ju. Står Amazonen här? Ja, jag tvingade att ställa den i Maguires. Ja, det var ju inte dumt. Så den står där nu? Ja, det gör den. Ja, vad bra. Då kanske vi får vara grannar. Jag antar att man bara rullar ut här. Ja. Vad man då? Man kör ju toppfilgen sen igen vid 2. Jävlar. Får ni komma fram? Matta har jag sagt skulle vara kul. Jag kommer... Nu, Håkan skulle egentligen fått gått in och ställt sig i mitten. Mm. Men vinden ligger på som nu, så att allt, ni fick ju rätt mycket nitro på i förra gången med det. Mm. Nu kommer allt från båda bilarna in i mitten, så att det var så här, du får gå fram och ställa om du vill, men alltså, jag rekommenderar det inte. Det rekommenderas inte. Mare fick en ögoninfektion för det. Det är det som är. Ja, vi ses sen. See ya! Vi har hamnat med Kalmar och det är en kille som även också kör drag racing. Och vi tänkte att vi ska gå lite och kolla i depån. Jag har redan hittat en tjej som kör och jag har hört rykten om att hon är rätt duktig. Ida heter hon. Yes, toppfjul. Mm, hon kör toppfjul. Hon är här nere någonstans. Andra dagen är vi på nu. Och då har vi tredje till
med det till mig. Torsdag, fredag, lördag, söndag. Och det är det som är så kul när man kommer hit. Det är så jäkla många olika klasser på både bilar och amen, allt vad de nu kör. Och vi har fått möjlighet att vi ska prata med en tjej som heter Ida. Hon kör ju... Toppfjol kör hon. Stor jäkla bil. Den här, det är lite intressant. Det är en helt annan genre än vad vi vanligtvis håller på med. Vi har fått specialmöjlighet att gå in och filma ändå. Ida sa det, vi ska inte prata riktigt än. De håller på att laga lite med bilen, om det var kopplingen som var kass. Någonting var det i alla fall. Så de håller på nu, hennes mekaniker. Det ska bli intressant att se hur många är man egentligen i team när man kör toppfjol. Hur funkar det med klasser? Vad jag fått höra så är hon ju i toppen just nu. Så det får vi fråga lite mer om när hon har tid att prata. Men vi kan gå in och dra lite svep så länge på ekipaget. Gör vi. Det är ett jättehäftigt event, en häftig bana. Men den är ju inte riktigt som enbanorna är som vi kör på annars. Så därför har vi lite problem att ta oss ner. Vi måste backa väldigt mycket på effekten och det är ganska svårt. Ja. Det är lättare att köra dem hårt än att liksom backa. Backa, ja, men vi kör ju EM-serien då som går på väldigt bra banor. Så vi kör bland annat två tävlingar i Sverige på Tierp Arena. Ja. Och sen kör vi Santa Pod i England, två tävlingar. Och sen är vi till Tyskland och kör en tävling. Och sen kör jag även i Norge nästa vecka, men det är bara en uppvisningskörning. Men i serien så än så länge har det gått väldigt bra. Kul! Jag ska försöka hålla det då. Vi leder serien just nu. Tog två Europarekord i första tävlingen och vann den. Alltså för ryska. Ja, det är jävla coolt alltså. Wow. Och sen när vi körde Tierp nu sist så var vi var kval etta. Gick vidare första rundan, men sen andra rundan så började det regna. Så att, tyvärr, vi behöll ledningen, men vi hann liksom inte köra klart. Han inte köra igång på riktigt. Nej. Ja, det är klart att ni är väldigt påverkade av vädret. Alltså, det är absolut. Och peppar, peppar, så tycker jag att det är väldigt sällan som vi faktiskt blir så pass påverkade att vi måste alltså stryka en tävling. För jag menar, nu den här gången, vi fick köra fram till semifinalen och sen var det struket. Men jag tror att det är första gången sedan 2018 som de faktiskt avbröt en EM-tävling. Okej, men det är ändå inte vanligt då. Nej, jag har kört i över 20 år. Jag kan ju räkna på en hand omgångarna som en tävling har blivit avbruten på grund av regn. Så oftast kan det vara så att det regnar lite, men de är ju duktiga på att torka upp och så här, så man kan köra en stund senare. Så det är inte helt kört, även fast det regnar? Nej, oftast så är det så att man får gå och ta en kaffe, ta något att äta, vänta lite. Ja, sen är det dags igen. Så du menar du har kört i så pass många år? Ja, jag började när jag var 8, köra juniordragster. Så att i fjol var min liksom 20-års... Oh my god! 20-års jubileum. Alltså, så jäkla sann inspiration. Och som sagt, det är såna kontraster liksom. Jag menar, från det som jag berättar vad vi håller på med till att komma hit och se hur det funkar här. Jag blev så jäkla motiverad. Jag bara såg direkt, jag bara... Men vi har ju också, alltså, jag och min pappa har bilverkstad, vi har växt upp i garage. Vi har väldigt mycket projekt, både jag och min sambo. Så att, vi har en Camaro 68 som vi mäcker med i garage. Vi körde precis Street Week förra veckan. Ja, gjorde det. Ja, med en S10 Pickis och sådär. Så att vi håller på med en massa andra projekt. Jag har ju min Dodge står där också. Ja, Dodge, jag ser vi den där. Så fint. Alltså, det är det som är så kul, som sagt. Jag menar att det är ofta så att man kör ju inte bara, utan man ofta har man ju mer intresse. Exakt. Det är det som är så jäkla kul. Ja. Ska jag sätta mig här i då? Eller? Ja, så har vi. Vi är ju mitt i action här. Ja, exakt. Jag har precis fixat allting här också. Ja. Men vad är det ni håller på med nu då? Alltså, vi har precis satt kopplingspedalen. Så det är någonting vi gör efter varje runda. Alltså när vi gör den klar för att vi ska värma upp igen. Då går vi igenom pedalen och känner att spelet känns rätt i min ända. Och sen även att det ser bra ut liksom, i kopplingskillens ända. Okay. Så att vi har rätt där, så det är alltid samma. Och sen gör vi det igen då efter uppvärmningen. Okay. För när vi har värmt upp, då går de igenom kopplingen och tar isär
där, kolla spel på allting och så här. Så det är ganska mycket jobb bara efter en uppvärmning också. Det byter man koppling efter varje runda? Ja, allting tas isär. Alla grejer, inte bara koppling utan allting ner till bakblock liksom. Ja. Och då går man igenom allting. Kopplingspaket så byter vi till ett nytt kopplingspaket. Mm. Och där brukar vi sätta ihop i förväg för att vi vet vad vi har. Så ni bara sätter ett nytt och så kan ni inspektera vid sidan om. Precis, vi kollar ändå, vi mäter. För vi måste se hur mycket det har gått och då hur mycket vi vill ha på ett nytt par. Så dels gör vi det då med kopplingen, men sen är det också allting. Man kollar ju liksom, du vet, kolvar, stakar, alla lager, allt går igenom. Ibland kan du ha en riktigt bra runda där du bara behöver byta typ tändstift och lager. Men vissa gånger så är det ju, ja men hela sliven kan ha problem. Men alltså hur mycket reservdelar har ni med då? Ja, väldigt mycket. Ja, vi har ju två trailers här och då har vi bilarna och reservdelarna. Shit! Men det är en buffert på rätt mycket pengar också, låter det som. Det är rätt dyrt, ja. Vi brukar sällan snacka liksom siffror. Det är lite också där, hur långt det är snöre man kan göra det liksom. Det blir ju så. Men ja, du ska nog lägga undan någon miljon för att dra runt ett år. Ja, men det är ändå så pass, ja. Ja, det är det. För det är ju dyrt med delar och det är också svårt att veta hur mycket som går. Ja. Vissa gånger så har du en tävling där det knappt har gått åt någonting. Kanske bara en kolv och en stake. Även om allting ser bra ut kan man inte köra på det långt som helst. För krafterna det är ju 11 000 hästar. Alltså. Så du vet, stakarna vill ju bli längre, kolvarna vill bli kortare. Så att du kan inte köra så länge på dem. Och sen är det såklart vanliga wear and tear. Grejer som man ändå måste byta. Men alltså, de flesta är de på 11 000? Ja, det är liksom, toppfjul ligger där kring dem. Oh my god, är det typ det man behöver för att klassa den eller? Nej, vad är det som alltså, klassas som en toppfjul egentligen? Det finns ett helt regelverk liksom, hur du ska köra en toppfjul, vad man får använda för hjulbas, för längd. Det finns ju jättemycket, dels säkerhetsregler men sen också regler för hur den ska klassa in sin toppfjul om man säger så. Så det är en liten bok som man får läsa då. Ja men för jag tänker så här, när jag ser en toppfjul, jag tänker att de är fett långa, du ser ju här bara på kameran när man filmar, den är ju så himla lång. Yes. Liten sån här typ, sort som en vinge fram, yep. Och vinge bak och stor jäkla motor. Och så är det ju det här, mindre hjul fram, stora hjul bak, den är liksom spetsig såhär. Och vingarna är också otroligt viktiga för vi behöver ju all downforce för att hålla kvar. Om du tappar en vinge, då tappar du ju alla. Då går den inte alls lika bra. Så det behöver man. Du måste slå av då, du tappar helt liksom. Så att det är väldigt viktigt hur den är uppbyggd och det är någonting som har tagits fram under många, många år. Wow. I Europa är sporten mindre än vad den är i USA. USA är ju gigantiskt. Yeah. Så har du varit och kört där? Jag har inte kört där med det här. Jag tävlade med motorcykel förut också. Vad du gjorde? Det har jag varit i USA och kört. Fy fan vad kul alltså. Men jag vill köra i USA. Det här är min raceback då, så här syns att jag kollar inte på den här. Vi kör ju över 500 km i timmen, det är inte så att man sitter och tittar på den här. Utan det här är för killarna som jobbar på bilarna. Ja, yeah, till mäkarna. Han ser och sen tar ju han ut här ju all data som han tar ut. Aha. Sen då, och ser hur det går till. Och här är alla switchar för allt sånt. För dels luftsystemet, John där nu sätter in en ny luftflaska. Mm. Och det styr också kopplingen och sånt. Sen har jag ju då, det man ser här inne är ju, ja det här är det som sticker upp mest. Här är skärmarna. Skärmar? Ja, du kör med skärm! Ja, det måste vi ju göra. Det går liksom inte. Vi har ju stora kolfiberbromsar, men det räcker ju inte när du kör 500 blås liksom. Så vi har dubbla bromsskärmar som vi slår ut efter en runda. På den här sidan är det bränslet vi ser. Bränslet, det justerar man före man åker iväg och gör första burnouten. Det brukar vara ungefär på hälften. Men det är inte liksom fullt bränsle på. Jag slår på den här på fullt när jag ska köra. Och när det är fullt då är det nog mig. Så du kör ändå fullt när du väl kör sen? Ja, när jag väl kör då drar jag fullt bränsle på innan jag går in i sista stage. Är det som gör att det, alltså, för du vet, det är så jävla starkt? Ja, alltså. Man brukar höra ljudet ändrar och lite det här. Och det är liksom när vi går på och tar bort foten från kopplingen. Kopplingen använder du precis som en vanlig bil fram tills det att du ska in i sista stage, alltså tända sista lampan. Då tar man bort foten från kopplingen. Så man behöver inte koppla? Då håller man bara
här broms. Så här är min broms. Jag bromsar på handen. Så du typ ligger redan på... Så då när jag har gått in så att jag är nästan i stage, då tar jag bort foten. Först kör jag på full bränsle, bort med foten från pedalen, ner med visiret, håller liksom fullt broms. Och sen släpper jag bara ytterligare på bromsen för att liksom få in... Få fram vad du ska stå till. Exakt, och sen håller man hårt. Och sen är det bara det att när det är dags sen då, så är det bara att släppa och gasa. Fy fan! Och då gäller det sen att styra. Det är inga stora styrningar, utan Nej. Det är verkligen såna här små som man gör. Och kolla, små lätta rörelser. Du ser ju hjulen där. Det rör sig knappt där. Alltså, ja, du förstår, om man kör 500 km i timmen och gör sådär. Ja. Det är för mycket. Ja. Det krävs bara liksom väldigt, väldigt lite. Vi diskuterar faktiskt det med. Hur lyckas man svänga här nere i kurvan efter rakan? Ja, det är väldigt långt, så man måste verkligen ta ut. Det går. Ja, det gör det. Men man ser ju, om du rattar fullt där. Ja, så ska jag ratta fullt, då är det så här. Alltså det går ändå. Så du får verkligen ta nytt grepp liksom. Okay. Så det är ganska mycket. Har en spak här också. Ja. Så det här är fram och back. Så vi har ju ingen, vi växlar ju inte när vi kör, utan det är bakåt är framåt och framåt är bakåt. Så. Men så du bara kopplar och så bara lägger du fram och bak? Ja, men det kopplar inte precis som en vanlig bil. Men sen när jag har gjort min burnout, då lägger jag den, jag trycker framåt och då går bilen bakåt liksom. Och sen så ändrar jag det då när jag... När ni kör, låser ni ratten så den kan styra så mycket? Nej, det är alltid på mig. Ratten är precis... Vill jag styra så här mycket så kan jag, men det gör man inte. Man vill inte. Nej, du har väldigt små rörelser. Och bilen är ju så lång och du har så mycket kraft bakom dig. Så den kommer hela tiden vilja liksom vrida sig. Det vill jag åka, ja. Så att man måste hela tiden styra. Vissa tror att du bara håller i ratten och åker med. Men då kommer du väldigt fort gå utanför spåren. Så bränsletanken. För bränsletanken... Om jag hoppar ur kan jag visa... Ja. Så här ska vi se. Och vi såg nämligen... Så om ni kollar här, bara här. Det här är bränsleledningen. Okej. Oj, det där är... Jäklar, vad stor! Ja. Så där framme sen sitter tanken. Och det där är... Nu sitter en liten grej på, men... Så där ser den ut. Vi tar bort den här när vi har gjort burnouten. Och här är det för att det ska få luft ner till tanken. Liksom. Så egentligen för att man vill ha den på så länge som möjligt tills att man ska köra. Ja, du har den på tills efter burnouten. Sen tar de av den. Och sen när vi har kört rundan, när de hämtar mig där nere, då sätter vi på den igen. Ja, just det. Vi kör mot Dennis. Ja. Rösta ut. Okej. Vänsterbanan. Ja. Ska jag köra snart? Tack. Ja. Ska jag snart köra? Vi ska köra 3:30-4 där någonstans. Yes, så vi ska snart värma upp. Vad sa du? Hur mycket soppa drar den på en runda? Vi tankar full tank. Det är ungefär 70 liter. Mm. Och allting är borta om det börjar bränna. Är det bara? Och det är ju bara full gas på 3,7-3,8, säg 4 sekunder då. Ja. Shit, så resten är ju bara tomgång. Och den är igång ungefär en minut, så typ 70 liter på den minuten. Liksom. Det är en och en halv minut beroende på lite. Vi tar det, jag har ju inte sagt det, men vi var här förra året och då så sa de att det skulle vara kul om du vill bli död. Och då ska man ju stå här i mitten. Och då var det toppen som stod. Och alltså jag fick ju ögoninflammation. Så det bara rann, alltså ögonen var så jävla starkt. Vi har ju gasmasker på oss när vi värmer upp. Ja, det är det. Vi ska värma upp om en liten stund, så är ni här så kan ni ju stå här då. Titta och filma lite och sådär. Alltså, så kul. Och det här är det som är lite roligt där också, att när man filmar... Först när vi börjar värma upp så kör vi ju, man startar ju på vanlig backbränsle egentligen, och sen har vi ju metanol då, som vi kör i början. Mm. Så då är det så här, den låter ju mycket och folk tycker att men det sticker lite i ögonen. Och sen helt plötsligt så kommer du höra varvet går ner, och sen börjar den bam, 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 och så är det verkligen gult ordentligt, då har den gått över på nitro. Så många tror liksom i början, men det var inte så farligt, och sen hör man ju varvet går ner och vi slår på nitron, och det är oftast då folk går. Det börjar liksom, tårarna rinner. Vi
vissa har jätteproblem med ögonen, att de rinner mycket tårar. Yeah. Jag har inte så mycket problem med det, men jag får att jag har svårt att andas. Eller nej, tvärtom. Jag har lätt att andas, men jag har svårt att se någonting. Det rinner ögonen. Men många av de andra har så att de har svårt att andas, men de ser. Mm. Men jag tvärtom, jag ser ingenting, men jag kan andas liksom. Så att, men påverkas du när du sitter där? Jag har gasmask. Jaha, du har det. Ja. Inte när jag kör såklart, men när vi värmer upp, då har jag gasmask. Ja. Så de bara tar av den på dig när... Ja, jag sätter på den själv innan vi startar och sen när vi är klara så tar jag av den. Alltså du tar av den i bilen? Ja, jag tar med den. Men det gör vi bara nu när vi värmer upp. Ja. Men sen när vi är nere, då har jag ju hjälmen på mig och så. Lite sticker i ögonen, men inte så farligt då ändå. Ja, jag är som sagt superimponerad. Tackar jättemycket för att vi kommer att titta. Ja, så lite. Jag ser fram emot att se mer. Och som sagt, vi får väl komma och kolla här sen när ni startar igång. Ja, om vi startar upp så här är ett ganska bra ställe att stå på. För då är man inte i vägen för någon. Och så det mesta sticker åt det hållet. Ja, så vi kan se något i alla fall. Ja. Man ser ju inte något annat. Ja, men jättekul att ni kom förbi. Ja, tack så jättemycket och lycka till. Stort tack. Stort tack. Så, då tar vi oss vidare. Får vi se vad vi hinner se innan det är dags igen. Berätta skräckhistorier, så jag blandade känslor. Nej, ni ska ut för oss. Matte, nej, vi ska ut samtidigt. De skulle ta alla fyra samtidigt. Men... Du kan få ögoninflammation. Jag fick det. Vad gjorde du för fel? Jag hade inte glasögon, så låna någon. Jo, du hade visst glasögon. Ja, men jag vet inte. Vågar jag det här? Ja, det gör du. Men kommer jag efteråt då? Kommer jag dö? Eller så kommer jag simma? Ja.
vi fick lite tips. Man ska inte stå jämfotas tydligen. Man ska stå så här. Så man kan tydligen ramla bakåt. Nej, lägg av. Men hon sa det. Hon sa det. Jag har inte upplevt det. Så försökte hon skrämma mig. Sluta. Man ska inte andas genom näsan heller. Nej, man ska andas då. Håll andan bara. Håll andan. Lite bättre att hålla andan faktiskt. Men jag vill nästan ha pelt över. Det är klart. Jag har en glajor. Nej, men jag har det. Hade du bara såna här? Jag ska ju följa med. Funkar det? Ja, jag måste ju filma. Nej, låt det. Gör det inte. Det gör det inte. Det funkar inte. Men Pontus, håll med. Funkar det för mig så funkar det för dig. Fy fan. Det är inte till samma höga grad som du har på en förgasad motor utan att ta sig av startlinjen på bästa möjliga sätt. Och då har man ju alltså hårda regler på för de som håller på och tunar moderna bilar som kommer från fabriken idag och ska se mamma. Då har man ju feedback på personen. Det är hårda regler till vad man ska göra eller inte ska göra. Ja, och vi har i den gulsatta bilen i vänster spår där, Susanne Kalin från Stockholm. Deras turnéa går blir framåt från Kalmar. Det är lite remarkerat hur de får den här debattjagen. Jag tänker också den här proceduren man har. Men det är bra att jag hinner lite på en bra tillbaka till styrning och staten grader. Att man kan ha någon gång att göra ögonen och kunna justera. Det är lite mer att göra. Men 6.37 för stigningen i går, så vi får förbörda för tidigt. Ja, det där var ju då, det där var en bra leta. Och 0.88 är 60 foter. Och Susanne Kalin och hennes team kunde se till att bilen här i längre ner för banan. 380 km till 400 meter. Ja, häftigt. Riktigt, riktigt bra. Och vi är lite sådana här intresserade. Vad hände där? Körde man ett gap i 60 foter? 0.89 meter, 0.88 är höger. Ja, det är jättebra. Det är Och jag kände så här innan de ens började liksom jag tänkte när de skulle böna va och fy helvete. Ja, det tänkte jag med. Jag bara så här, hur fan kommer det bli när de kör iväg? Jag tänkte bara, är det här allt? Jag bara, de har ju så här förberett oss för värsta mardrömmen. Ja, precis. Jag tänkte att det där var det som jag men jag kände redan när de stod bredvid. Man, ögonen började rinna på en gång. Man fick typ stå så här bara, åh fy fan. Jag andas i den här för en gång och bara, fuck, åh fy fan. Det är lite grann också. Jävlar, ögonen börjar rinna. Ja, det är precis så. Jag tänkte att sikta den jävla bilen. Jag trodde jag fick näsblod. För att det verkligen bara, puff, det var som att explodera i näsan. Jag bara sa, vad fan hände? Fy fan, det var ballt. Jävlar, vad sjukt. Nej, vilken häftig upplevelse. High five då.
sönder förra helgen när jag körde i Malmö, så skulle jag kört, men avanmälde mig. Nej, för att jag har ju frågat dig innan om man kan åka med, för du har ju två säten, va? Ja, exakt, jag har två säten, men i och med jag inte kunde köra så vi löser du får åka Malmö Raceways dubbeldragstor. Ja. Nej, allvarligt. Yes. Vi har ju tittat på den och tänkt att fy fan vad fränt att den har två säten. Alltså, vi tänkte att du får känna på hur det känns att åka iväg ordentligt i starten. Ja. Alltså för jag menar, nej. Nej, vad läskigt. Nej, det är inte så farligt. Men alltså, vem ska köra? Ska du köra? Nej, jag ska inte köra. Jag tror det blir Nelly som ska köra. Det är den tjejen som står där, va? Yes, exakt. Oj, vad spännande. Nej, vad sjukt att de har så att man kan åka med. Jag tänkte att det kanske var för utställning, ju. Nej, alltså bara för att visa upp. Nej, det är för folk till. Ja, locka folk till sporten. Wow. Nej. Jag ska åka med. Ja. Hej. Hej. Maritza. Nelly. Trevligt. Jaha, jag måste bara fråga först. Vad är det liksom, vad är det här? Ja, det är en dubbeldragster då, med en big block på cirka 500 hästar, 540 kubiktum. Jag åker ungefär 5,9, 6,0. Nej, alltså här? På 201 meter. Men hur långt är det här? Här är ju 400, men vi kör bara 201. Är det Malmö Raceway som har den här? Ja, det är klubbens dragster. Just det, du kan sätta den här på. Åh, herregud. Sätta den så. Så hör man dig. Så. Nej, så jag menar, då betyder det att den här typ kan man åka med även i Malmö? Absolut. Ja. Varje onsdag när vi kör med alla tävlingar. Shit, vad spännande. Men vem är det som, är det alltid du som kör? Nej, det är jag och Stoffe som turas om att köra. Jag har kört sen jag var 13. Så först började jag med junior dragster. Sen när jag blev 18 hoppade jag in i pappas Mustang och nu leker jag med den här. Vilken rolig leksak måste jag säga. Men då behöver jag typ klä på mig lite sånt. Ja. Absolut. Nej, vad spännande. Du är helt galen. Vilken överraskning. Jag tänkte att det ska bli kul att kolla på drag racing, men jag har aldrig tänkt att man ska få åka med. Ja, det är lite annorlunda. Står vi i linjen liksom. Det är en helt annan känsla. Alltså jag känner att jag kommer typ löka sönder. Har jag varit här? Ja, det ska jag vara. Shit, det kommer bli varmt. Ja. Det kommer bli svettigt. Här kör vi. Jag är lite nervös faktiskt. Jag vet inte vad jag har gett mig in på riktigt, men... Grabbar, det här kommer bli jättekul. Man kommer ju se min reaktion här när man kan sätta GoPro här. Eller hur ska han åka ändå också? Ja, just det, just det. Men du, man kan ta en knäck här. Men man kan åka dubbel. Hur snabbt går det? Alltså det går ju rätt snabbt. Det kommer inte ta upp ljudet. Fram så liksom. Shit, vänta. Om det skulle sägas någonting. Kan jag hoppa av? Nu är det ingen återvändo, så du vet det. Ingen återvändo, åh nej. Glöm inte att de mycket bra. Det är skitbra. Ja, jag håller käften. Jäklar, var den satt. Snabbast. Det är inte dåligt. Nej, det är bra. Två lättviktare i bilen. Ja. Det blåser bra. Det kan vara motvind. Jag tror nog det är motvind faktiskt. Det är så svag motvind. Ja. Wow! Fy fan vad gud! Shit, det gick så snabbt. Jag bara... Wow! Jag skrek som fan! Nelly måste höra mig. Hörde du mig skrika? Vibe on out then.
Det var jättekul, wow! Alltså vilket jäkla tryck! Alltså det blev sånt tryck! Jag vet inte du bara matar på hela tiden va? Alltså det var som en kanonkula! Hur kändes det liksom i starten liksom? Alltså, det var pirrigt! Det var det ja! Och man blev så här typ lite bubblig. Jag flittrar mycket, det är kul. Men gud, jag förstår att man blir lite beroende av det här. Men det är ju svårt va? Ja, det kostar. Eller, man kan lägga det lite på en nivå vad man vill, men det spårar lite iväg. Du sa det till mig innan att det finns faktiskt S14 med. Det är många i USA som kör slicks och 2Z. Du vet vad som händer. Så nu finns det bara en väg att gå. Det hade varit skönt att testa, men alltså, det är lite läskigt alltså. Du vet, man måste ju hålla i ratten och riktigt ordentligt. Det är så. Han är nöjd och svar på snabb i reaktionerna. Exakt. För att det ska bli grönt och sånt. Där har jag faktiskt hört att tjejer är lite duktiga. Kan det stämma? Det är många vassa tjejer som kör. Ja, men alltså faktiskt. Ja. Tänk, den klumpen sitter där i liksom. Du är en av de mycket som bygger upp så mycket. Ja, jag hade, ja. Om hon sitter enligt mina mål. Den är åtgärden. Jag fattar så precis. Nu är det ju verkligen så här. Jag lurer om pinnen. Är det en jättepinne? Den pinnen som är på gasen då. Det är så att du får en fjol. Den tappar. Aha! Så du ska vara den. Ja, visst. Går det bort sen? Ja. Den andra lampan, trycker på knappen igen och vi har full gas. Och när hon släpper gasen, den, så är det bara att köra? Den låser upp växellådan. Oljan som driver på där. Så släpper den så bara öppnar du kanalen igen så bara puff. Och gickar på allt tryck. Och sen så har du låst din låda. Det kostar en del. Ja, men det låter så. Och titta, det är sådana man måste köra. Ja. Det finns en chans om du får ihop din S14 så kör de ju night race på Vallåkra. Menar du att vi ska köra sönder den direkt? Ja, men jag har slicks som passar hennes fälgar, eller hennes bultmönster, så det är nu minsta problemet. Kör du då? Ska vi ja, komma och titta? Jag ska köra då. Ja, men då kan vi kanske komma och titta. Kommer denna vara här? Den kommer att vara där. Nej, den är tyvärr i Danmark. Den är i Judens då, ja. Så är det. Jag dyker upp på en av deras körningar i år och så får vi se om den finns här eller inte, men om ni vill veta mer om det här och åka med och möjligheterna till det, då kan ni gå in på deras hemsida. Ja, malmoresor.se. Ja. Det var perfekt. Tack så jättemycket. Ja. Filmen på det igår var så jävla rolig när jag stod och gråta för det. Det var så vitskoj. Då är vi med Hampus. Ja. På Meguiars. Ja. Det är ju ni som har huvudsponsor på det här evenemanget kan man säga. Ja. Vad tycker ni om helgen? Har det varit bra? Det har varit en jäkligt rolig helg har det varit. Man är ju, rösten behöver försvinna. Man försöker ju överrösta alla bilar hela tiden. Igår var jävligt bra väder. Idag var det okej. Lite trött i huvudet efter en sån där hela helgen, men det har varit en jäkligt rolig helg har det varit. Jag har sagt att detta är gubbarnas mecka. Ja, men det är verkligen så. Det stör med lite nyheter också som ni har fått in för året. Precis, här, men... årets fyra nyheter. Jag är så trött på V8 och jag ska köra Hellcatten hem också. Nej. Jo. Ja. Ja, årets fyra nyheter alltså. En fältvätt.
Alltså. Nu. Alltså de borde ju snart införa decibelkrav. Alltså det är fan vad det låter. Det är helt galet. Det är så jävla oroligt alltså. Årets fyra nyheter av det. En fältvätt, en ny däcklans, en keramisk däcklans, en trim restore för plastklister som söker. Och sen min absoluta favorit, Ultimate Insane Shine. Det var fel flaska vi hade. Ultimate Insane Shine Paint Glosser ska det vara. Nu är det Protectant. Men vi får filma den sen istället. Ja. För ni ska ju komma upp till oss. Yes, vi ska komma upp till ett kontor eller verkstad, ja. Vad fan kallar man det? Ja, lagret. Rekonden. Vad man vill. Allt finns där. Ja, precis. Så vi tänkte att vi ska dit och köra en bilvårdsskola. Allt från hur man tvättar. Tvättar rätt, tänk på de här sakerna. Inredning, ja. Polering, allt som man vill veta. Liksom. Vax, lack, skydda, men allt, underhåll, allt sånt liksom. För ni har ju typ, frågar man om någonting så har ni oftast en specifik produkt för just det också. Jag vill ju påstå att vi har produkter för allt. Ja. Det vill jag påstå att vi har. Sen är det vi kanske lite väl brett sortiment i vissa gånger. Men det ska vi hjälpa till att reda ut lite med hjälp av er också. Absolut. Ja. Jätteskoj. Det är ett bra koncept där man har möjlighet att, ja men, vill man veta något specifikt, skriv det. Annars så kommer ni få se i bilvårdsskolan. Ja. Ja, men något speciellt ni vill se så, ja men precis, kommentera. Kommer se om ni vill se någonting speciellt. Ja. Annars så kör vi en helhet. Ja. Kalas, bra. Skitbra. Ja. Tack för den här helgen. Tack så jättemycket. Skoj att ni vill vara här. Absolut. Det gör vi. Ja. Hej. Hej. Vi ser när du startar. Det är ju helgens töntigaste V8. Jag tror det. Jag tror faktiskt att det är helgens absolut töntigaste. Ja, det tror jag. Det tror jag absolut att det är. Vad betyder det då? Ska ni starta den? Vi ska flytta på den. Ska du backa eller köra framåt? Lagom tycker jag. Det är inte så jävla ojämnt. Lagom nu efter en sån här helg. Ja. Child from the turf. I never switch sides. Like, even when I die, I'ma ride for the squad. Light up ties in the hurt.